Det var strax före lunch som 54-åringen blev skjuten av två män på öppen gata i Skärholmens centrum strax söder om Stockholm. Mannen sköts med ett stort antal skott, varav flera träffade huvudet. Enligt vittnen liknade mordet en regelrätt avrättning. Gärningsmännen flydde från platsen i en stulen bil som ett par timmar senare hittades i Fruängen, en dryg mil från mordplatsen. Enligt polisen kan dagens mord vara en del av det krig som just nu pågår om makten i Stockholms undre värld. Vi ser följden, fortsättningen av det som har pågått en tid i så fall. Kan ni se att det finns internationell inblandning också? Ja, det kan vi. På vilket sätt? Det kan jag inte gå in på, för det har vi som en del av utredningen. Har ni kontakter med andra länder för det här? När det behövs, ja, men inte just nu. Den mördade 54-åringen här i vit skjorta är känd av polisen sedan tidigare men har aldrig dömts för något brott. Där är polisens spaningsbilder från det bröllop där hans dotter gifter sig med den 34-åring som pekats ut som ledare för ett av brottssyndikaten i Stockholm och nu sitter häktad. Kriget om makten över bland annat narkotikahandeln i Stockholm har pågått i flera år. Flera brott har kopplats till maktkampen, bland annat styckmordet i Lahäll norr om Stockholm i somras. Mordet på en 28-åring i Örby förra vintern. Skottlossningen på ett konditori i centrala Stockholm 97. Och mordet på den påstådde maffialedaren Dragan Joksovic på Solvalla 98. Dagens mord kan alltså vara ett bevis för att den mångåriga maktkampen i den undre världen fortsätter, men enligt kriminologen Jerzy Sarnecki har polisen svårt att ringa in de olika grupperingarna. Polisen är inte så oerhört framgångsrik att få fram alltså uppgifter om organiserad brottslighet. Det mesta av brottsligheten i Stockholm är just oorganiserad. Det är fråga om spontant bildade grupper eller nätverk av människor som ägnar sig åt brottet ett litet tag och sen gör något annat med någon annan, så att säga.